Då ska jag ta och utveckla de här olika uppgifterna. Och jag börjar med att skriva om här i A-uppgiften som en parentes är x minus 4 multiplicerat med en annan parentes x minus 4 i kvadrat. Och sedan tar jag och räknar det här binomet i kvadrat, så jag tar parentes x minus 4 och så sen tar jag x i kvadrat, det blir x kvadrat. X gånger minus 4 gånger 2, det blir minus 8x. Minus 4 i kvadrat, det blir plus 16. Så där, lika med. Och sen då multiplicerar jag samtliga termer i den första parentesen med alla termer i den andra. Så jag tar den gånger den, den gånger den, den gånger den, och den gånger den, den gånger den, och den gånger den då avslutningsvis. Så då får jag x gånger x i kvadrat blir x upphöjt till 3. Sen minus. Och så sen har vi 8x gånger x. Det blir 8x i kvadrat. Och så sen har vi plus 16 stycken x. Sådär. Sedan har vi minus 4 stycken x i kvadrat. Minus 4 gånger minus 8x blir plus 32 stycken x. Och minus 4 multiplicerat med plus 16 blir minus 64. Lika med. Vi får x upphöjt till 3. 8x minus 4x. Det blir minus 12 stycken x i kvadrat där. Så stryker jag de termer som jag redan har räknat med för att vara säker att jag får med allt. Sedan har jag 16x plus 32x. Det blir 48. Så det blir plus 48 stycken x där. Och så sen minus 64. Och där har jag lösningen i A. Jag väljer att spela in en uppgift för vardera A, B, C, D-uppgiften. Så nästa film så följer B-uppgiften.